God morgon, god morgon. Och välkomna till Nice här i Serbien. Och jag är på väg till till min busstation här. Den ligger här borta någonstans. Men på vägen dit så finns det, om ni är intresserade av andra världskriget, så finns det ett concentration camp museum och titta i lite. Men jag tycker, ja, jag ska inte göra det tyvärr. Jag har varit i Auschwitz och det fick räcka för min del. Nu börjar det regna också, så jag får gå på lite så att jag blir helt dyngblöt. Men i alla fall, här, vi ska ju till Kosovo i videon. Pristina, huvudstaden i Kosovo ska vi till. Så häng med. Och som sagt, här kan ni, finns mycket historia i Nice. Ja, då har vi kommit till en bensinstation. Och jag är väldigt suspekt om det som går här så. Men enligt vad jag har fått för information om det, så ska den stanna här. Här förmodligen, va? Och jag var inne och pratade på bensinstationen och de sa, ja, kanske. Det brukar stanna bussar, men han är klart, han vet inte det. Han har ingenting med bussbolaget att göra. Så vi får se. om jag kommer med den där bussen eller inte. Annars får jag väl gå till bussen. Det finns ju en busstation, men den busstationen var inte, visade inte den där bussen där på. Ja, vi får se. Det blir kanske, ja, kanske blir en längre resa än vad vi har förväntat oss. Vi får se om det, ja. Trots sånt. Men det är 20 minuter kvar ungefär. Och vi hoppas på att jag har fått rätt information. Så välkommen att resa i Serbien. Ja, då har jag sprungit tillbaka till en annan busstation. Får vi se om vi har bättre lycka här. Jag vet inte. Jag ser ju ingen information eller någonting. Nej, vi får se hur det går. Om vi kommer med någon buss. Vi får se, det måste finnas en tidtabell och sånt. Finally, vi hittar bussen här. Det är ingen buss. Så vi går in här och ser om vi får en plats. Ja, nu är busschauffören öppnat kanske. Kosovo har vi kommit till och vi är i huvudstaden. Och vi ska faktiskt stanna här ett tag. Eller en natt i alla fall. Men det börjar bli lite kyligt. Man börjar känna att man börjar ta sig närmare Sverige nu. Det här var lite bussar runt lite överallt i världen. I Kosovo, Europa. Och den här bussen ska jag ta om några dagar. Och ska gå varje kvart härifrån. Så ja. Kanske åker till, ja. Man ska betala på bussen också, sa de. Och vi fått lite information här. Men nu kör vi, nu går vi till stan, tar ut pengar. De har ju deras valuta, euro.
i Kosovo. Men nu är vi i Kosovo. Hur länge vi är här, det vet jag inte. Jag tror vi ska vara här i någon vecka eller två. För Kosovo är det något sånt där. Man har alltid velat åka till Kosovo. Jag vet inte varför. Det är något som har dragit mig hit. Så, men nu är vi här. Land 75 på ordningen. Ja, men vi kör. Vi går mot stan. Vi ska gå till en Bill Clinton-staty först. Ska vi passera. Så vi ses vid Billan. Bill Clinton. Här har vi honom. Bill Clinton. Och vi är på Bill Clinton Boulevard. Ja, men han är ju han var ju med att skapa lite fred i området här. I Balkanområdet. Här har vi han. Bill Clinton sa. Ja, men vi fortsätter till dit vi ska bo. Vad ser du? Träffa på Bill lite då. Ja. Ska vi se här. Nu har jag kommit till något torg här i Kosovo, i Pristina. Okej, kan man spela volleyboll om man vill? Vi ska snart se om vi kan hitta vårt lilla boende. Jag har inget internet just nu, så jag kör något som heter MapMe. Det funkar jättebra när jag vandrade i Nepal. Se om det funkar lika bra här. Ska väl köpa internet snart. Jag tror att han vandrar med det här alldeles strax. Vi ser hur det är. Utvandrar mig i Kosovo. Alltid lika roligt att se hur skillnaden är på vandrarhem i olika länder. De har ju lite olika standard och lite olika struktur, även om det bara är en säng. En säng är alltid en säng. Det kostar 9 euro. Ska det här vandrarhemmet kosta. Men jag skulle nog säga att Pristina är lite vassare än Nice. Nice var... Ja, det var lite roare. Men jag har ju bara gått... Jag har gått en 20 minuter här, så... Men vi fortsätter. Yes, Andreas here. Okay. I have a reservation. Ja, nu har jag kommit till rätta. Jag har käkat en kycklingsallad och nu ska jag försöka ta en gratis walking tour. Det är väldigt populärt. Och det ser ut som det är de här borta. Så häng med på se vilka filmer. And local coalition of local Balkan Christian army which got together trying to keep all the way. And how is one Sultan Murad
We're unusually promoted by local artists, famous artists, cultures, poor people, not only poor warriors and workers. Annotation. It's a statue of women victims of rape from last war. It's been estimated around 20,000 local women and girls were sexually abused by Serbian forces as the military strategy to make up the war. And this monument is now made up of around 20,000 medals with the figure of women and men, different lengths, all together to make up this war. Among local people, they want to show their strength. They could do whatever they want to do to make them break the law. They couldn't finish it until the war and after the war Serbia left. The local Serbs spread around the town. It's been left empty, never finished and never seen the fire. Yes, there was. Det var en free walking tour. Det är lite tips om ni är i storstäder runt om i världen. Att gå en sån här gratis stadsvandring. Så ger man lite tips. Alltså dricks i slutet. Man får ju en bra helhet ut av staden. Och hur man ska ta sig runt så där. Ja, så ni, ja, ni fick ju lite där. Lite klipp här och där. Så ja, det var Kosovo, Pristina. Och jag tänkte avsluta videon här för jag tror det trend så mycket nu. Mer ikväll. Klockan är 6. Ska vi gå och käka någonstans. Så ja, tack för att ni har tittat. Om det inte händer någonting så är det här avslutet. Annars så kommer jag tillbaka. Kommer jag tillbaka. Men annars så får, ni ha det bra. Och nästa video så reser vi vidare mot Sverige. Men lite omvägar förmodligen. Nu hör ni musiken här. Mm. Hit ska vi kanske.